Idag har Moderaternas valberedning sitt första möte efter Anna Kinberg Batras hastiga sorti i förrgår. En ordinarie arbetsstämma är planerad till den 12 oktober, men nu måste man också utlysa en extra stämma för att välja ny partiledare. Ännu har ingen ny kandidat klivit fram, men namn som nämnts i spekulationen är ju bland andra Ulf Kristersson och Elisabeth Svantesson.